Frågan om vi får göra kickflip över varandra. Hä? Vi borde göra kickflip över varandra. Nej just det, det var en... Eller var det inte med Simon? Ja. Hej, hej. Fan, det blir svårt om man inte kan välja. Jag vill ta... Stäm nu. Snus. Vad har ni för snus? Har ni grov svart portion? Ja. Men vi har sluta filma. Jaha, vi får inte filma. Nej.